Mohamed Al-Hakim, huvuddomaren här på Grimsta, blåser till spel i 08-derbyt mellan Brommapojkarna och Hammarby. Lång boll upp emot Grauberg Lepic, eftersom det är totala målskillnaden som gäller efter poängen. Och här en chans för Kacaniklic att titta. 1-0 direkt för Hammarby. Det tar bara en och en halv minut. Khalili står mer eller mindre på mållinjen. Uppbyggnaden i det här anfallet ser vi inte jättemycket av, men vi ser hur målvakten Olsson fastnar. Han slänger sig efter bollen. Kommer BP. Abraham. Abraham vänder inåt och så faller han, och det är straffspark för Brommapojkarna. När Paulus Abraham går omkull i straffområdet och Magyar varnas. Här kommer hemmaspelaren och då skjuter han i ribban. Han bränner straffsparken och han får frispark emot sig. Arvidsson. Abraham fick ingen längd på passningen. Khalili för Bayern. Nu går undan. Här kommer Tankovic. Johansson finns med. Tankovic skjuter själv. Jag kan spela lite enklare hur de situationerna. Här kommer Bayern-hörnan. Här är Kacaniklic med mottagning. Och Fällman där borta når den inte, men Bojanic gör det. Bojanic bjuder på lite trollkonster och så skjuter han rätt i ansiktet på Olsson. Andersen tar emot, spelar Bojanic. Åh, han har ju ett härligt skott på Bojanic. Gustafsson springs ner av Fällman som bara kliver rätt över honom. Kanske Niklic fanns med. Johansson skjuter själv. Gustafsson på språng för hemmalaget. Lite ensam till en början. Överlappas nu av Abraham. Kolla här då. Abraham med det skottet i bröstet på Osted. Sean. Sean går mot mål. Skickar in bollen där och titta vilken assist till Alexander Kacaniklic. Och förarbetet alltså inhoppande. Sean Carlos de Brito. Så lite kant ut där i löpningen, men visst är nog vad han höll på med. Släpper han den bollen, Farage. Det var lite optimistiskt. Bollen ändå vidare mot Abraham. Här kommer Abraham med skott och räddar han igen Osted. Och nu har han lite mer att göra. Och för BP väntar Wahlberg borta. Och här kommer Farage för hemmalaget. Aj då! Han tar sig förbi Osted i den här matchen. Korslagen hörna ifrån Hammarby. Tankovic får bollen bakom sig av Sean. Och då gjorde man ingenting av den där sista hörnan. Men det spelade heller inte så stor roll, därför att man vinner borta mot Brommapojkarna här på Grimsta.